politiker och makthavare gör för lite. Det är nu, inom de närmaste 10 åren, som man verkligen måste göra någonting. Det är fruktansvärt när man ser de här små barnen och tänka sig att när de kanske är 30 år så ser världen så ut på det sättet. Vi vill ha åtgärder. Så ställer vi oss tillsammans med ungdomarna och vi kanske kan knuffa på makthavarna lite till.